Hej och välkomna Eurotruckers! Idag är det nytt avsnitt med SE Trucker. Vi ska köra gameplay. Det är folk som har frågat efter att de vill se mer av gameplay. Så då har jag sett till att det ska bli så. Jag har ändrat om mitt schema för inspelning av videor. Så det kommer bli en ändring. Jag har schemat här. Jag kan läsa upp ett sen här. Under tiden vi kör. Och så kan ni trycka på gilla och prenumerera här nere. Jag säger inte mycket mer än så. Tjatar inte om de här 200 000 och det där. Utan det kommer väl med tiden. Kan jag hoppas på att det blir mer som kollar. Ja, vi hoppar väl in och kollar vad vi hittar för resa. Leverans. Vi är i Barcelona just nu, Spanien. Så då hoppar vi in och kollar där vad vi kan hitta. 22 mil. Det kanske är lite långt att köra, men vi ska vi hitta något som är i alla fall inte allt för långt. Det är upp till Frankrike. Det är inte så långt. Eller inte så långt, 19 timmar. Vad var det för pris? 10 mil. Santiago, vad ligger där då? Det där bort. Det är 15 timmar dit. Och där var det. Det är inte så jättelångt, det är 5 timmar. Så. Jag skulle ta den på 15. Ska se vart var den då. Santiago. Här på 15. Men där blir väl lite långt. Jag vill ju alltså neråt landet egentligen. Men ja. Här på 5 timmar. Nej, vi tar den här Santiago. På 15 timmar. Restid. Det är ju säkert motorväg hela tiden så. Ja, vi tar den här medicinsk utrustning. Från Barcelona till Santiago i Spanien. 8,8 miljoner. Ja, bara hoppa in. Thank you.
myskörning. Med ett lite kortare släp också, som jag har i Italien. Släp som är lite kortare har jag köpt. Så jag kanske kan få backa in. Än att bara köra rakt in och ställa mig. Och jag vill ju kunna backa också med en släp. Är det kö här eller är det att de har parkerat sig? Nu ska vi lasta. Då ska vi köra 15 timmar framför oss.
dimma från glashuset. Ja. Nu är det just det. Kör runt rondellen, andra avfarten. Kör den bilen, då kan jag bara köra. Håll till höger. Det gör jag också. Det här är listat till dina. Ta avfarten. Men ja, givetvis att jag ska ta avfarten. Annars kommer vi inte dit jag ska. Det var bra att ha talande GPS när man är i storstäder. Det brukar vara så många... Kör runt rondellen, andra avfarten. Det var så jäkla mycket. Vägar man ska hålla reda på annars. Ta avfarten. Håll till höger. Därefter ta avfarten till höger. Kör runt rondellen, andra avfarten. Håll till höger. Ja, jag är runt redan. Innan ta avfarten. Jaha, ska tillbaka då. Jag kunde inte kört den vägen. Håll till höger. Därefter ta avfarten till höger. Ja, håller ju på med det. Ta avfarten till höger. Jag misstänkte inte redan vad jag skulle göra så här. Håll till vänster. Håll till vänster. Håll till vänster. Som sagt, jag har ändrat om tiderna för släpp. Oj.
14. Som sagt var så har jag gjort om schemat. Eftersom det var fler som ville se gameplay. Så har jag sett till att det har blivit så. Måndagar släpper jag Let's Play på morgonen klockan 10 och så släpps Witch Out Ruex Map släpps klockan 14 och Gameplay släpps klockan 18. Det var måndagen. Tisdagen. Håll till höger. Därefter ta avfarten till höger. Ta avfarten till höger. Tisdagen har jag Buzz Play klockan 10. EU Road Net Map klockan 14. Och gameplay klockan 18 på tisdagar. Onsdag, där har jag Let's Play klockan 10. Promodes Map klockan 14. Och gameplay klockan 18. Det var onsdagen då. Kommer vi till torsdagen, då har jag CarPlay klockan 10, MOA Pro EU Map klockan 14 och Gameplay klockan 18. Det var torsdagen. Fredagen har jag Build Truck and Trailers klockan 10. Och Promotes Map igen på fredagen klockan. Nej, nu är jag plötsligt inne på fredagen. Ja, men kanske det ska vara. Ja, vart fasiken var jag nu då? Var jag på torsdagen eller på fredagen? Nu kommer jag inte ens ihåg vad jag sa. Och jag sa torsdag. Ja, jag sa nog torsdagen. Fredagen har jag Build Truck and Trailers klockan 10. Promotes map till vänster. Promotes map klockan 14 och gameplay klockan 18 på fredagen. Lördag kommer jag inte släppa något klockan 10 och inte klockan 18, utan det blir live med gameplay klockan 14. Och söndagen så har jag valt att ha ledigt från att släppa något.
Och så börjar det på måndagen igen. Som jag har sagt vad det nya schemat är. Vi börjar så den här veckan. Eller den här veckan börjar inte så, för så gjorde vi inte i måndags. Vi börjar med schemat idag. Vi går så tills någon kommenterar om någonting annat. Eller lite mer folk som kommenterar om lite annat. Så får vi väl försöka ändra och göra så att det blir så bra som möjligt. Finnas där. Lägger uppe på min Discord-kanal också. Och lägger uppe även på min Facebook-sida också. Saragossa. Mycket mer ser av Saragossa. Bara massa körfält.
Men det ser jag. Hus här och här. Det är inte mycket mer. Jag kommer även säga schemat imorgon också. Så ni får in de nya tiderna och vi har lagt upp ett. Håll till vänster. Därefter ta avfarten till vänster. Ta avfarten till vänster. Mm, jag gör ju det. Det är bra att ha en talande GPS. Speciellt det är så mycket vägar som man ska hålla reda på. På vissa ställen. Nu är det mitt i natten, 1, 2, ja men så här ljust på riktigt, mitt på sommaren så tror jag aldrig om att det blir kolmörkt. Så det stämmer ju, nu ska jag väl. Faktiskt, så stämmer det ju bra. Till vänster. Det gör jag ju. Kör inte höra. Det är en lång rutt det här. 15 timmar. Jag visste inte riktigt vad jag skulle sända på fredagen för MAP. Utan det har varit promotsmapp igen. Jag satt och funderade länge på om jag skulle lägga till IAA. Men kom jag på att man måste ju välja någon av kartorna med IAA i så fall. Vad
Ja, det är ju fyra kartor att välja på vart jag skulle lägga IAA in i för någon. Så att jag valde att inte ta in EAA. Då valde jag att ha promotes map där istället, så det blir två promotes map i veckan. Men det kan ju bli så att det inte blir någon map jag sänder om det inte kommer någon uppdatering till någon. Då blir det ju ingen sändning utav maps. Varför jag la gameplay klockan 18 är ju för att det var fler som ville se gameplay. Så var det så att jag la där klockan 18, och de som inte är så mycket tittarsiffror på fick jag lägga klockan 10. Men gameplay är ju rätt mycket också. Eller vad heter det? Let's Play är ju många som tittar på också. Men jag kan ju inte lägga både gameplay och Let's Play klockan 18. Så fick jag ju välja på att ha gameplay klockan 18. Så fick jag lägga Let's Play klockan 10. Och Let's Play kommer ju två gånger i veckan. Till att börja med. Jag lyssnar ju på er folk också. Hur ni vill ha. Nu har ju några sagt att de vill se mera av gameplay. Så då blir det att jag sänder gameplay klockan 18 varje dag. Förutom söndagar då jag är ledig från allt. Och på lördagen blir det bara gameplay live. Kommer inte sända något annat. Kommer inte släppa någon karta då heller. Och den här trailer håller jag på att göra en profil. Tar bara lite tag och göra ordningen. Jag hoppas att det är klar. Håll till höger. Därefter ta avfarten till höger. Jag hoppas att den är klar. Ta avfarten till höger. Blinkandet på backspeglarna.
man skulle göra. Göra det här igen. När jag kommer fram. Nej, det var ju tankar snart. Nu ska vi ju få motorstoppen. Som helst heller. Ja, men vi har en bensinmack framme, va? Ser ut som vilken tur jag har. Nu ska vi in här och bara hämta in här och hämta bensin. Ja, nu vet ju inte jag. Sväng till höger. Ja. Ja, tack. Tack för det. Ni hjälper mig. Jag måste fylla på bensin med, ja. Jäkla tur att jag upptäckte det att det inte var för tidigt. För sent men för tidigt är det inte. Håll till vänster. Extra.
surt i huvudet. Men när vädret... Det är inte skada om det blir något så det kan rena luften. Det är jävligt kvavt här. Jag inte ens minns att jag har varit. Jag har det på. Spelar in. Så,
till vänster. Köpa garaget i Zaragoza då. Inte meningen. Glor så. Som sagt var på min mobil bara för det.
håller just på och spelar in gameplay som ska sändas klockan 18. Men jag tror det kommer bli lite försenat. Kanske så där en timme eller två. Eftersom jag ska redigera filmen också. Visserligen är inte klockan så mycket än, men i spelet har jag 3 timmar och 56 minuter kvar att köra först. Innan det är dags att redigera filmen. Så det kan bli lite försening. Behöver inte bli det heller. Yeah.
dags för att sova här snart också. Gubben ser trött ut. Eller jag ser trött ut som kör lastbilen. Så jag behöver nog sova här snart. Nästa bensinstation eller bensinstationen efter det. Vågar jag vänta? Till nästa bensinstation efter den här eller? Eller ska jag köra in här? Det är ju en liten bit kvar på sängen. Vi chansar. Det borde finnas en bensinmack till. Efter den här. För det är en liten knapp kvar där uppe. Vi tar den. Då nästa. Hoppas på att vi ska klara oss till den. Ja men kör då. Jag ligger inte bakom då. Bara väga bete nu igen. Det är min allt. Här har det smällt tre bilar. Eller det är det som är det jag tänkte på också. Kanske inte finns någon mack utan då ska jag klara dem här. Men jag var tvungen för den där bara svängde ju rakt ut. Den kunde inte stanna. Jag har tvärlita. Det hade ju inte sett så bra ut heller. Garanterat. Kanske klarar oss på 1,37. Håll till höger. Därefter ta avfarten till höger. Nej. Ta avfarten till höger. Nu var det ju grejen. Eller var det avstängt för det? Eller var det avstängt åt det hållet? Jag vet ju inte. Nu vet inte jag vilket det var. En grön grej är det. Ja. Det var här. Skitsamma. Nu har jag kört här. Nu börjar jag bli trött. Nu stod jag väl. Hur lång tid är det kvar då? En timme. Ja,
Ja, hittar vi något så får vi stanna där då. Får han sova. Ska jag åka tillbaka? Håll till höger. Därefter ta avfarten till höger. Ta avfarten till höger. Nu då? Körde jag fel ändå? Nu ska jag tillbaka igen. Du körde säkert fel. Eller så är det att jag ska in på någon... någon annan väg som det inte finns som man kan ta av. Där verkar en isko tycker jag. Ja, jag vet att du är trött. Jag vet att jag är trött. Blir jag väl röd där snart då. När jag kör med. Jag skulle ha tagit in på macken där. Borta. Nu är det ju inte långt kvar alltså. Jag kollar hur långt det är kvar. 13 timmar. Det är kvar. Då kan jag ju stanna och ta... då kan jag ju stanna på mack och sova. Fortsätt rakt fram. Jag måste ju. Nej, vi är ju Santiago egentligen. Upp till Santiago. Ja, men jag vill sova. Jag vill ändå sova för att vara säker. Jag vill inte hålla på och böta mig alltså. Eller får jag inte sova här? Det är ju en sovställe här. Då får jag inte sova här på. Nej, då kör jag då istället. Man vägrar att sova här. Då kör jag istället. Vi är nästan framme. Det borde inte bli så mycket jävla böter ändå. Det här är den där illeröver då. Håll till höger. Därefter ta avfarten till höger. Men då, jag ville slippa igen. Ta avfarten till höger. Men jag fick ju inte sova. Nu fick jag ju inte sova ändå. Kör runt rondellen, andra avfarten. Nej, då ska han stå sådär. Vänta på att jag ska köra före honom. Jävla misko. Ta avfarten. Men det här vet du. Ja, jag tror
Så vi är långt ut. Bra resa kvar, du ser zigzaget. Då håller på att köra in i stan. I Santiago till. Men han vet ju inte vart han ska riktigt. Ja, jag har ingen möjlighet. Till höger. Jag har ingen möjlighet att sova. Jag fick ju inte sova på macken. Det var ju p-plats för att sova, men... När jag ställde mig där så gick det inte ens att sova för det. Vad ska jag göra åt det då? Det är inte mycket jag kan göra åt. Egentligen ska jag ligga i det andra körfältet. Och kör ska svänga. Kör runt rondellen, andra av farten. Här då, de klantar ju till det sin helvete. Är det en rondell här? Vart fan är den? Jag ser ingen rondell här. Ja, nu ser jag. En del kör rakt. Någon som ska rakt ska köra rakt. Ja, nu skyller det själv. Vilken jävla gammal. Men! Vad vi kör du ut för då? Vad vi kör han ut för nu? Han såg ju att jag var där. Han körde ut bara ändå i vilket jävla fall som helst. Håll till vänster. Därefter sväng till vänster. Sväng till vänster. Det är rött också. Ja, tyvärr. Du får faktiskt vänta och sova. För jag fick inte sova på bensinmackerna. Om jag hade fått göra det så hade det ju varit bra. Men nu fick jag tyvärr inte göra det. Köra på små gator. Kör runt rondellen, tredje avfarten. Ta avfarten. Sväng till vänster. Sväng till vänster. Vad är det här för krångel, små vägar jag ska hålla på att köra på? På min stora ekipage. Ja, trött blir det också. Men vad ska jag göra åt det?
Det är inte mycket jag kan göra åt det alltså. Hon finns inte någonstans att laga ett släp heller. Verkar det då. Sova alltså. Måste jag köra in och fråga? Högersväng längre fram. Men det börjar bli trött, ja. Sväng till höger. Blir grönt. Jag svänger faktiskt till vänster, ja. För det finns en B-plats att sova på. Vad fan göra då? Gör en U-sväng. Nej, inte än. Jag ska in och sova här. Om jag får. Gör en U-sväng. Nej, snart. Och så får jag inte sova här heller då. Det får jag. Tack och lov. Godnatt och sov så gott. Det borde jag klara hinna och få klara av. Och få göra. Slipper jag hålla på och jäkta. Så, tack. Nu kan jag köra igen. Tack. Nu är det bara bensinmacken som är bensin som håller på att ta slut. Tack. Jag får köra in. Inte komma ut. Så, nu slipper jag hålla på. Vad orolig att få böta en jävla massa. Det blir ju det till slut att man får betala böter för att han inte sover. Kör runt rondellen. Första avfarten. Va? Ta avfarten. Ja, här. Svårt då. Ska väl ut i, vad heter det? I naturen. I naturen och leverera det. Tänker svänga höger här. Då kommer jag förbi en stjärnmärkt grej här. Kör runt rondellen. Andra avfarten. Nej, jag tar först då. Jag tar första. Jag vill se vad det är för något. Det har jag tid med. Ta avfarten. Det har jag tid med. Det vet jag att jag har. Jag har ju ett par timmar till godo. Vänstersväng längre fram. Ja, jag har ett par timmar till godo. Sväng till vänster. Nej, jag svänger till höger. Jag ska kolla. Se vad det är jag får här. Nej, så kan vi svänga runt här. Gå ju fram en
Gör en U-sväng. Ja, det är det jag ska med. Tack för att du säger det, för det visste jag faktiskt inte om. Jo, det visste jag visst. Ja, har vi tagit reda på vad det här var för något? Jag har ju ett par timmar framför mig. Det är bara... Kör runt rondellen. Första avfarten. Det var bensinmacken som är lite vajsingen. Ta avfarten. Ja, kanske man kan lite fixa ordningen. Det var bara kringlig kroka så här alltså. Jag håller på att köra för långt också. Det där var nog på året så jag stannade där. Kan jag slå det om dem? Kör runt rondellen. Första avfarten. Vad vill säga ni? Köra runt i rondellen och sen säger ni att man ska ta första. Då blir det ju inte om man ska köra runt hela rondellen. Det är massor med lastbilar som kör. Va? Jag är framme. Högersväng längre fram. Jag är framme. Är det här eller höger? Sväng till höger. Ankomst. Det fanns ingen lagställe eller vad? Det är inte så. Så då blir jag att jag får... Där då. Nu är vi fram. Blir det lite avdrag, men... Nej, det får ju duga. Då får vi gå ändå då. Det vart det ändå. Det var ju bra. Fem. Skadan tog han inte på. Snart 40. Bra. 8,8 miljoner fick vi in på den här resan. Tackar. 23 timmar 20 minuter tog det att åka. Bränsleförbrukning 608 liter. Spänningen av gameplay på tisdagar som kommer nu klockan 18, fast det blir ju säkert inte klockan 18, utan jag måste ju redigera den här filmen först och så ska jag lägga upp den på YouTube och sen ska den laddas upp där, så det lär ju säkert bli en timme, en och en halv timme försenat, men ja. Den kommer ju upp i alla fall. Och så tycker jag att ni ska ta
trycka på prenumerera och gilla knappen. Nu när jag ska sända den här lite fler gånger i veckan. Ja, det var det då. Får jag säga tack och hej för mig. Euro Truckers. Vi ses i nästa video med SE Trucker. Hej svejs lignon rulle. Sug på den tills nästa gång.